sorry, sorry. Oj då. Nej, vad fan? Alltså, mig är han. Jag trodde på dig. Nej, jag var tvungen att köra ut Beyler sadece bende mi tag var? Şuydu. Acı lag mı var ya bu ne? Ne kanki bir daha söyler misin? Sor burada mı lag var bende mi lag var anlamadım. Bende de var ya. Bende de lag var aynen. Real bas serverda var. Abi 2 gündür böyle ya, adam akılda bitirtiremedik ha. Sorry your luck. Lag var lag kanki. Lag var lag. Hola, hola se. Hejdå. Han kör rakt ut framför dig. Ja, jag har inte sett det. Du är nu hög eller? Jo, han krockar mig någon gång. Jävla tryck, kolla på honom, får jag bara i spel. Satan, rätt. Broms, broms, broms. Höger eller vänster, Lasse? Ser du vad jag blinkar? Nej, jag ser inte det faktiskt. Vad blinkar? Jag tänkte ta höger, men jag kan ta vänster också. Hej, hallå. Jag vill ta vänster, för jag tror det händer mer grejer där, tror jag. Nej, det brukar vara höger. Men ta höger då, ta höger då. Vad säger du? Så stannar mitt i allt. Jo. Jävla rövknullar. Nej, jag har fällt min motor nu. Ja, då är jag också. Ska vi åka tillbaka och reparera? Nej, vi kör. Nej, fan, bara kör. Jävla pool. Oj, sorry, sorry. Oj då. Jävla rövknullar. Jag var tvungen att köra ut här nu. Jag hade inte bromsat. Han trodde han skulle få det. Jag drog krickan istället. Ja, han sabbar ju hela skiten. Oj, oj. Kör på, Herring. Han mejar ju för vilken ska köra om. Ja, men du gjorde det tidigare. Min bil är sönder. Jag kan köra fortare. Hallå, vi har bil bakom, bil bakom. Hundsynat.
älskling, bil bakom. Ja, jag kör 50. Jag kör 60. Älskling, kör fortare då! Vi har fått igång min motor! Alltså, han är skitsam nu. Va? Alltså, vad gör du? Jag vet inte. Fel på motor. Fan. İsteyene eskortluk yaparım. What the fuck? Who's ball? Aynen kanka, senin biri çöktü ya. Yeah, demin iki çöktü, şimdi bir çöktü, şimdi de yine iki çöker. Say ya. Şifli fili fili fili. Değiştiririz sıra sıra. Vad sa du? Ja, jag är redo. Jag sticker här. Jag har redan börjat köra. Jag har två nattbilar framför mig. En Volvo. Vilket håll kör vi? Vars fram? Förbi macken. Men hallå, kan ni... Ja, men hallå! Nej, jag har kört fel. Vad händer? Ni släpper inte förbi bilarna! Va? Oh my god, här är så en stelsel över hela jävla motorvägen. Vad slö. Emil, devam et, Emil, devam et. Är du dum huvud? En bil tror att han kan köra igenom, man kör rakt in i skiten. Emil. Oj, me levanté re loco! Han har husvagn på honom nu. Här bakom dig. Alltså dessa bilarna kan jag inte köra normalt. Jag har en liten fjuttig bil framför mig också. Det är kaos här framme. Nu tar vi vänster. Ska vi ta vänster också, alltså? Jaj. Alla kör åt vänster. Nej, jag satte mig fast här. Fan också! Han lyckas! Fan, han är idiot som ställt sig mitt i allting. Minibil, kan du flytta på dig eller? Wow, man då? Han lär ju kaos. Ja. Kaos här, folk kör mot hur de vill. Nej, också kaos. Bilen körde rakt in i dig. Fan, han bakom mig körde rakt in i dig. Men... Ja, du kommer alltid bli här. Tack, bilhora! Förlåt, men han... Kör om. Det är någon du vill. Jag vill inte veta att jag kommer här framför. Nej, det gäller mycket ska du köra om, hallå. Jag vill in här med den svarta bilen, jag ska fan meja han ur sidan. Ska du meja han ur sidan? Nej, men jag ska fan... Okej, jag ska också försöka, jag ska försöka. Nej, det går inte så. Det vill inte han. Men jag vill... Nej, kom en bil, kom en bil. Kom en lastbil också nu. Ja, nej, nej. Ja, nej, nej! Håll här på din sida, jävla lastbil. Varför är jag bara 50 fot? Jag ska köra om ditt jävla med här! Hej, Jimmy! Jimmy, kom igen nu. Starta ETS. Fan, har Jimmy? Fuck! Det är mamma!
va? Nej, inte sådär, aldrig. Ja, men du fixar det snabbt ju. Oj, jag orkar inte spela det. Ja, oh, ja, Blake spelat kan ju du också spela. Blake är Blake. Oh, jävlar vad sagt han. Hur långt har ni kommit? En bra bit. Vi kör mot Rotterdam. Jävlar, vissa kör ju skitsakta. Jesus. Ja, har kört om några stycken nu. Ja, det fick jag också göra. De jävla svarta lastbilar. Oh my god, alltså folk är dumma i huvudet på riktigt. Nu kommer en och drar om allihopa här. Rätt in i sidan på vägen. Men är det inte grönt nu? Vad är tränaren? Men var är du eftersom du har grönt? Ja, jag är där. Där han kommer. Okej. Okay. Vi har så. Kom inte längre. Nej, jag kör ett annat håll som Det är bara tvärnitar så hela bilen kör av till jag tänkte. Var är han då? Bakom. Nej, inte den svarta, inte bakom väl? Jo. Nej, men den aldrig stannar. Nu kör jag i. Vad beror på det? Jag går ner till 230. Nu kommer de. Jag ligger här på sidan utanför vägen med lastbil ovanpå. Anders, bor du? Nej. Eller ja, kanske han måste vara tvärnitad till. Vad kör ni? Rötter där, kör ni mitt. Oh my god! Jag tar mig till verkstad. Min dojsboy. Vad fan! Här är kaos nu. Han svarta, alltså skojar du? Jag startar min stream. Jag kommer starta min stream. Han är mongo i huvud, den är ju. Ja, men jag kör mot dig. Nu kör han bara på det. Så hur kör han? Anne, vad är du? Ja, låt honom. Ja, men det är nu jag som är bak, för jag fick åka till verkstaden. Håll på din sida, ska jag tala om för dig. Håll på din sida! Oj, jag fick inte åka ut på gräset. Daddy, daddy. Daddy. Det skulle bara jag som jag gjorde. Jag talade till värsta spelet och bara... What's up? Mot Amsterdam. Mot Amsterdam? Nej, men mot Duisburg och Amsterdam och Rotterdam och allt skit vad det heter. Jag kör tillbaka. Där du tillbaka. Det är du! Ser du mot mig? Ser du med han?
lät det ju. Akta, här kommer de rosa faran. Bakom den. Nej, jag är med oss av bilen, men... Hallå, kan du stanna då? Var är du väg? Du, jag orsakade en krock där borta. Oj, det gjorde jag. Jag bara vände. Jag bara vände och det blev krock. Vad är han för någonting? Ja? Den svarta bilen, vad fan var han för någonting?